Hej YouTube, idag väcks man av att grannen kommer och hälsa på, knacka på. Och yes, det har ju tydligen varit besök här av folk som inte är fantaster av Volvo. Gammel Volvos. Så här har vi fått påhälsning av den här stenen som sannolikt inte har hittat in hit själv. Nycklar som har vi tydligen fått till skänks här. Känns inte riktigt som de har stulit någonting i bilen. Däremot så har de lämnat kvar lite presenter. Cigarettfimp och nycklar här. Vi får se om de leder någon spännande stans. I övrigt så den här tidigare hela inredningen har blivit krossad då av stenen. Och även här har den väl landat stenen. Så ser det ut. Det blir lite städarbete så här en lördag morgon. Så folk slipper trampa i det här glaskrosset. Wunderbaum ser utan var de tydligen inga fantaster av heller. Utan den skulle bort tydligen. Ja, får vi städa lite grann här. Nya såna här har jag inte några. Men en ny ruta kanske jag kan frambringa. Så får det bli rutbyte på den här bilen då. Får vi kolla om tändningslåset är trasigt. Det är ju ganska amatörmässigt att ta framrutsdörren så här om man har tänkt stjäla bilen. Det sitter ju för övrigt inget batteri i den här bilen då, så att de hade ju inte fått igång den. Även det ser ju kanske ganska klopamässigt ut att försöka starta med en sån hemnyckel då, men de hade inte lyckats starta den ändå för det sitter inget batteri i. Dessutom är det ju så då att bilen stod olåst. Så att de hade bara kunnat känna på dörrhandtaget och öppna dörren. Så hade man inte behövt krossa rutan. Vet inte heller varför man är här och rycker i växelspaken. Vad det här är för... Ja, inte världens smartaste personer som varit här med andra ord. Men vi får se vad... Vi kan göra åt detta i alla fall. Mer mek. Som om jag inte hade någon brist på det sen innan liksom. Men vi får väl göra något åt det här så det inte står och regnar in i bilen. Så det var den statusuppdateringen för nu. Så då håller vi på att plocka isär de här skrapade originaldörrarna på 940. Så hela dörrsidan är av här. Jag har även plockat bort lite plast. Det satt ju en liten... Sån instucken här på insidan med flärparna på utsidan då. Och här ligger ju hela det här skyddet som har suttit här nere i dörren. Så jag har ju vevat ner fönstret här i bott nästan då. Nästan i bott som man kommer åt. Det är ju fäst här på två ställen. Så här kanske är enklast att se då. Här har jag börjat ta loss det här klipset lite granna. Så här sitter det ett fästklips som man drar ut. Och likadant i bakkant då. Så ska man ju kunna få loss de här två armarna som är här då. Och kunna lyfta ur fönstret. Och det här är ju på en dörr med fönstervevar då. Så vad jag har förstått så kanske det är lite annorlunda när man har elhissar. Att den här skenan ser annorlunda ut då. Så då är fönstret lite upphissat här då. Det bakre... klipset här eller hållaren till fönstret då hissat upp den, så ser man ju det här klipset lite bättre som är där inne. Kanske kommer åt och dra ut det här i det övre lägret bättre. Så efter man har tagit bort det här klipset då så sitter det ju liksom den här hållaren som klipset sitter på. Det sitter ju en instucken kulled här då i den, så att de är bara att dra rakt ut eller ja, sätta en skruvmejsel emellan så här och bända ut dem lite försiktigt. Så de poppar ut. Så får man ut den här kulleden. Och likadant här bak då. Och då gäller det att hålla i rutan eller ha den väldigt långt nervevad i alla fall så att... Det är inte bara att trilla rätt ner nu då när man lossar här så.
Det är bra om någon står ovanför och håller i rutan kanske. Speciellt om man ska lyfta ur den så är det ju bra om någon har tag i den. Så att den inte försvinner ner i dörren. Då behöver man ju lyfta upp, pilla upp den liksom. Så, då var rutan ur här. Lite svårt att greja och filma samtidigt här kanske. Men ja, det var inga större problem. Haka loss där framme som sagt då. Haka loss den här bak. Och samtidigt som man får lite hjälp med någon som håller i rutan. Så lyfter man ju den uppåt och så lyfter man ju här i bakändan då högre. Mest här i bakändan och låter den dippa ner lite i framändan. Så får man ju ur rutan lätt här då. Inga problem alls. Komma ur så. Så. Och ja. Här står rutan nu då. Placerat den mjukt och skönt i baksätet. Här är den här klipsen i nederkant. Och ja, vi får väl se här nu då om det här passar rakt över på en 740 92. Det här kommer ju nu då från en 940 94. Och om rutan är samma på en 740 92 som jag hoppas. Där vi behöver den här rutan. Det är ju inte så snygg ruta, men den andra rutan i 740 är ju krossad nu då så. Vi behöver en ruta. Det är fönstervevar både på denna bilen och på den andra i alla fall. Så att förhoppningsvis om det är någon skillnad mellan fönsterveva och elhiss så ska väl det inte drabba oss i alla fall. Men vi får se om det är någon annan skillnad på rutorna. Då var vi utomhus i den andra bilen här, 740. Här ligger rutan för tillfället. Jag har börjat här. Plocka bort de här tre klipsen som sitter här i underkant på dörren. Se om vi kan se dem. Eller dörrsidan rättare sagt. Det är bara att sticka in en mejsel och peta dem rakt neråt. Så poppar de ut. Och det vi kommer göra här nu är ju samma operation som vi tar bort vilken dörrsida som helst här. Fönsterveven tänkte jag visa kanske lite grann special då. Det som behöver lossas förutom de här tre klipsen i botten är ju det här lyktglaset. Bör man ju kanske bryta batteriet innan man tar loss, kopplar kontakten och sånt sen då. Lyktglaset, högtalargallret. Och sen är det fönsterveven och den här behöver man ha loss då. Man måste inte ha loss de här, det går att få ut de här utan att ta loss mer. Men man tar loss det. Den här som man vrider bara 90 grader så då. Och så plockar man upp den och sen går det att lirka ut den här utan att ta bort de här. De är lite sköra de här tre klipsen som sitter här bakom också då. Och det, hela den här är ju skör och brukar ofta gå av här. Så man får vara lite försiktig och inte dra för hårt i den. All plast i de här är ju sköra liksom. Så är det väl, den här då är ju superskör. Och det jag tänkte visa är hur den sitter fast. Och det är ju då, dels är det ju den här böjen som det sitter en liten flärp neråt på det här. Så den hakar ju liksom rakt ner. Så det man gör för att få loss den här då utan att göra sönder den. Det är att peta lite från sidan här och lyfter i den här. Så att den lyfter den uppåt då. Då hoppar den över så här. Och när den väl är över här. Då är det kanske det mest kritiska momentet här. För om man bara böjer i denna nu så kommer den gå av här. Och det vill man ju inte för då är den värdelös sen. Utan det sitter två stycken hakar här som hakar åt varsin sida. Så det man gör är att ta en stor skruvmejsel. Sticker ner bakom så långt ner man kommer. Och så bänder ut dem så de flärparna hoppar ut då. Kan jag tyvärr inte filma det här kanske samtidigt som jag gör det. Eller jag vågar inte för då bryter jag väl sönder den här. Men ni ser lite granna hur den böjer sig nu. Och då får man ju ett tips om vart de här fästena är. Skulle jag gärna hållit med min andra hand där bakom på så att vi inte bryter av den här. Jag lägger ifrån mig lite stund så trycker jag ner den ordentligt och poppar loss den. Så, jag har tagit med mejseln här, stack ner den en bit till och vred sen på mejseln lite grann. Så poppade du den ena ut här då.
Så här ser det ut på insidan då. Alltså det är ett fyrkantigt hål och där sitter de här två flärparna då som sticker ut åt vardera sida. Så det bänder man för mycket den här så går det ju av här precis ovanför och dessutom så är det ju något litet hål här som gör att den är extra skör här. Så ja, så gör man för att ta loss den och sen sitter det en liten stjärnskruv där inne som man skruvar ut för att få ut fönsterveven. Klipsen i nederkant är lossade, glaset i ytterkant är borta också och det är bara lyfta lite på över och under sidan här och så åker det rakt ut då. Så det håller ju i en knopp här på sidan då. Locket på fönsterveven är borta här. Vi har hämtat lite skruvmejslar här. Vi får se om vi sätter oss mitt i glaset här. Så vi kan få tag om den här stjärnskruven. Superlång och sådär. Så och då kommer det med den här glidplasten här bakom som man inte ska tappa när man vänder ner det så här. Och där i sitter stjärnskruven. Så då var den borta. Högtalargallret är borta här också då. Vi får se om vi har glömt någonting här. Just det, den här ska vi ha loss nu också. Så, platt mejsel ner här. Vrider den runda grejen där 90 grader så att den pekar rakt ut från dörren. Så kan man lyfta lite på den så kommer ju själva pluppen upp också. Nu gäller det att inte bryta av den här då utan att lirka upp den här och ut den runt den här inredningsbiten här i dörren då. Så lyfter vi lite här också. Se om vi kan få den att gå ut. Där. Det har en massa glas här i också då från glaskrosset. Jag försöker inte trumma ut det överallt. Så där kom den ut. Så, och så där ser ju flärpen ut då. Så att om man har vriden så här så är den ju öppen och så är den låst. Så. Yes. Nu kan man lyfta ut dörrsidan i underkant och lyfta uppåt här. Så hakar man av, för den är ju påhängd där i överkant då. Och om man har fått loss den så är det ju kablarna här då. Högtalarkablarna. Och då är det en liten och en stor kontakt på dem, även om de kanske inte är märkta någonting. Och så är det ju den här kontakten till lampan där bak som bara passar på ett sätt tror jag. Loss den så kanske och så är det bara på sidorna här då kanske så och det sitter ju styrningar här då så att den går ju bara att sätta i på ett håll, går inte att sätta i den fel. Så det var inte mycket till fönster här men vi ska göra loss klipsen och lite sånt då. Så jag ska preppa lite här med fönsterveven. Lätt sådär bara så kan man hissa. Se. Här kommer vårat krossade fönster. Jag tror att vi kör det hela vägen ner. Det var lättast att komma åt där och kommer behöva städa ut glaskross i botten på den här dörren och sånt också då. Inte åka runt och skramlar. Så då behöver man ju ta loss den här plastkåpan här. Och ja, dels sitter det ju de här två plupparna här. I övrigt så sitter det med massa kladd bara för att
att hålla den fast. Så. Se om vi kan få lite mer närbild. Så här har vi ju ett fäste då. Som vi kommer lossa ut med klipset. På 940 satt klipset framåt. Här sitter det så att man ska dra ut det bakåt. Men vi får väl se om skenorna överhuvudtaget sitter på samma ställe i dörrarna. När vi har tagit ut skenan här och kan jämföra. Loss. Vi fiskar ut alla klips och skenan och alltihopa här då. Så ser 740 skenan ut. Vi får jämföra den mot 940 skenan sen. Det är fullt med glassplitter här i dörren. Här har vi ett klips. Och det andra klipset ska väl ligga långt bak. Där tycker jag man ser något. Så, likadant klips i bakänden då. Så här ser det ut i botten på dörren. Städa ut lite här så det inte åker runt och skramlar. Här är väl ett tips också då att passa på att rostskydda. Nederkanten av dörrarna är ju typiskt sånt ställe där det kommer rost då och ja, här på insidan är ju, om man har en dålig sån här list här mot rutan så kommer det ju rinna här ut med rutan och rätt ner i dörren och då kommer det ju vara som fuktigast, allra fuktigast här nere då. Och vi har gjort en del av dammsugningen här men det finns mer att städa upp. Bilen har fått en liten städning. Det är fortfarande det glas kvar på vissa ställen men det värsta är borta. Och framförallt dörrarna. Kolla här i alla springer de har ju varit och plockat nu då. Alla glassplitter som satt kvar där. Ner i dörrarna fastnar ju på det här stången som sitter här i dörren. Som det är väl något krockskydd eller något förstärkningsstång där. Fastnar ju lite glassplitter där bakom. I övrigt så är det ju här nere då. Vart och dammsugit ur och skrapat lite grann. Det finns väl lite små knaster kvar här. Något man passar på att göra nu är ju att kolla till sina dräneringshål här. Så att det inte sitter massa skit i dem. Finns ju ett här framme också. Där. Här inne som dräneringshålet är då. Så att man ser till att det inte stopp där. För då kommer det rosta. Om det kommer in, det kommer ju in vatten här liksom. Så tanken är ju att det ska komma ut igen också. Så ja. Och det som ligger här i original är väl både lite rostskyddande kanske. Men också ljuddämpning är ju inte dumt att ha i dörrarna. Blir det snart dags att stoppa in i den andra rutan. Nu ser jag dig! Får jag se hela dig? Får jag se din mun? Nej, du får se. Ser du rutan? Den kommer ner här nu. Ja. Oj. Aha, nu förstår jag. Så, det var nog lite glas kvar här nere. I rännan där sitter det lite glas. Se om vi kan se det där nere någonstans, va? Pappa, hur länge hittar du glaset? Där sitter det en glasskiva. Hur länge hittar du glaset? Mm.
det är någon som ringer. Pappa, jag ser något grönt som ringer som en telefon. Så, vi fortsätter lite grann här då. Repig ruta i nu istället för krossad ruta. Hängde i rutan, tryckte i den i själva vevmekanismen och satte i klipsen. Har också satt på den här listen. Den sitter ju på en plåtkant som sticker upp i dörren så här. Så det är bara att skjuta den framåt så här så den hakar i rätt spår här under. Och så trycker man den bara neråt sen då. Börja framifrån och trycka ner och trycka ner tills man har tryckt ner hela. Så. Så här ser det ut på insidan nu då. Fönsterveven sitter ju bara där för att vi ska kunna veva lite. Så nu är det tillbaks med dörrsidan då. Och då gäller det ju att sätta tillbaks kablarna. Högtalarkablarna och den här kabeln till... till lampan där i dörrsidan. Så vi börjar väl jobba lite igen. Vi börjar i rätt ända här. Den här då. Kablarna ska vara på utsidan. Men i övrigt ska den mesta plasten vara på insidan här då. Det är bara de här flärparna som ska sticka ut. Och fastna i det här kletet. Så, nu har vi den på plats. Och den plasten sitter också här. Nu har vi väl inte glömt något då, hoppas jag. Hänger vi tillbaka dörrsidan igen då. Kablar först. Högtalarkabel. Stora. På stora, lilla på lilla och sen den bakre kontakten som bara går i åt rätt håll. Så, kontakterna i, kommer någorlunda på plats med att hänga på den ovanifrån och så ska vi då peta till den här låspinnen här. Med hjälp av skruvmejseln. Så. Det kom den igenom igen. Så. Och då trycker vi in lite nederkant. Se till så att alla klipsen kommer igenom. Gå med det röda. Håller in. Så. Den fångar klipset på rätt sätt där. Högtalargallret. Fönsterveven då, ja. Den brickan sitter emellan och den är ju den här lite kanten utåt. Och ja, så syns ju här på märkena också hur det har suttit. Kan man ju välja vilket läge man vill ha den i nu när den är lite snett framåt brukar jag tycka att de brukar sitta och det känns ganska bra. Så, vi stoppar väl i de här klipsen i botten och sen är det ju den här då, mackapären, som vi har liggandes här inne. Våra mittersta där känns inte riktigt bra. Men den fäster till slut i alla fall. De två yttre. Ja, har man två och tre så sitter det ju ganska bra. Så. Speciellt om man har de två yttre. Så, då har vi den här biten då som vi ska undvika att den går av här. Vi har också den här. Som låser åt ena hållet. Och öppnar åt andra. Så är den ju öppen. Jag brukar alltid stoppa ner den så och sen vrida den så att den låser. Men det går nog att stoppa ner den så här och bara trycka den rakt ner. För det flärpar ju här. Men ja, det känns bättre att inte riskera
det här då. För att ja, all plast är ju skör i de här gamla bilarna. Så. Har lite smuts kvar här, lite glasskärvor ser jag. Men jag tror att jag ska kunna dammsuga upp dem efteråt sen. Gäller det att få ner liksom i båda ändar här då, så att det inte blir jättespänn någonstans. Så, pluppen åker ner som ingenting om man har den i det öppna läget. Så, då gäller det bara att ta en stor platt mejsel och vrida till den här, så låser den. Så. Jag sitter det på plats. Petar alltid upp lite grann av någon anledning. Så tråkigt med den här dörrfacket här då, som var helt innan, men får det en stor jädra stenbumling på sig så kommer det ju definitivt inte vara helt, men ända fram tills nu så har folk lyckats undvika att sparkas under i alla fall. Så vi får väl se om vi kan hitta nya såna här fack att sätta på. Så nu blir det att hämta stjärnskruvmejsel. Det är ju till och med en tork så här, ser jag nu. Ja, det har gått att bara skruva ur och i dem med stjärnskruvmejsel, men tork ska det tydligen vara. Det är väl en T25 som vanligt. Och sen sätta på den här brickan. Så jag springer och hämtar. Så då har jag hämtat T25an här, och mycket riktigt var det T25 som passar i skruven. Så jag tror att jag tar av den här igen. Det är lite lättare att se om man är skruven i hålet eller inte. Sätter i verktyget för att se. Hålla skruven på plats medan jag monterar det här. Där får det vara stängd ruta. Se om gängorna fäster på den här. Den är ju inte så lång skruven, så när gängorna väl fäster så är det inte många varv innan det är på plats. Det här verkar ju sitta. Så jag har lite färg till och med på rutan här. Kanske vi kan ta lite aceton eller lacknaft eller något och få bort. Ja, tänkte jag skulle få ett litet grepp till på den här skruven och se om den sitter. Jo, men den sitter. Sätter vi tillbaks brickan då. Sätter jag i den där nere först och sen krokar över den. Så har vi hel bricka fortfarande. Så. Några grasskärvor kvar i dörrhandtaget där och dammsuga upp. Men. Ja. Se om den är. Så. Den var lite låst där knappen då, ja. Så. Det var väl det. Dagens insats här. Vi avslutar här. Var det roligt att se Volvo-mek här, hur man byter ruta. Jag hade ju aldrig gjort detta innan. Det var första gången för mig. Hoppas ni såg något lärorikt. Ni som är intresserade av att byta ruta i era bilar här. Så vill ni se mer Volvo-mek. Detta är en 740 92. Grejat en del med hastighetsmätaren med denna, och det kan komma lite mer videos på det om folk är intresserade. Det är ett vanligt problem på dessa. Så glöm inte att prenumerera. Ni får gärna gilla och kommentera också, men glöm inte att prenumerera. Jätteroligt med kommentarer också för de som uppskattar videosarna. Så ses vi igen. Hej då!